Jag heter Fredrik Holertz och är präst i Svenska kyrkan. Jag jobbar i Roslets kyrka och det kommer påverka det jag kommer skriva om i ETC. Jag kommer skriva om gränslandet mellan kyrka och samhälle. Om mångfald, om rättigheter. Om det som inte annars hamnar på löpsedlarna om förorten. Om människor som hamnar i kläm. Om hängivenhet och engagemang. Om det nya Sverige.